Och som sagt, vårt nästa modul handlar om Wikidata som lämpar sig väldigt bra just precis för sådana saker som att hitta alla människor som är födda i Sverige inom ett visst tidsspann. Vad är Wikidata? Det är först och främst ett så kallat systerprojekt till Wikipedia. Alltså det är en del av Wikimedias ekosystem för fri och öppen kunskap. Och precis som Wikipedia kan Wikidata användas och redigeras av alla. All data på Wikidata är under en fri licens, CC0. Och det betyder att när man återanvänder det här datat så behöver man inte ange information som källa eller vem som skapade det. Och det skiljer sig lite från Wikipedia, eftersom Wikipedia är CC BY, där man måste attribuera var materialet, var innehållet kommer ifrån. Men när man återanvänder data från Wikidata behöver man inte göra det. Och anledningen är helt enkelt att det hade varit väldigt, väldigt svårt om man importerar flera tusen eller flera miljoner datapunkter att ha med attribution i var och en av dem. Och i motsats till Wikipedia som är ett uppslagsverk så är Wikidata en databas, en länkad och strukturerad databas. Innehållet är strukturerat i så kallade objekt istället för artiklar. Varje objekt innehåller enkla faktauppgifter, faktapåståenden. Till exempel om objektet är en människa, då står det var och när personen är född, vad personen hade för yrke, vilket medborgarskap personen hade och så vidare. Och Wikidata innehåller nästan 100 miljoner objekt. Alltså betydligt mer än Wikipedia på alla språken. Och de är av alla möjliga typer. Geografiska objekt, orter, sjöar, floder, länder. I Sverige finns det objekt för alla våra både nutida och dåtida administrativa enheter som församlingar, socknar, kommuner, landskommuner och så vidare. Det finns många miljoner personobjekt. Det finns många objekt om kulturarv som byggnadsminnen, byggnaden, fornminnen. Tavlor i många museer, samlingar. Och så finns det objekt för inom från forskningsvärlden som molekyler, stjärnor, virus och allt möjligt. Och så här många objekt har självklart inte kunnat skapas för hand. Det är ju inte så att folk har suttit och klickat och fyllt i 90 miljoner objekt. Wikidata-gemenskapen jobbar väldigt mycket med att importera data från tillförlitliga öppna källor. Och för det krävs såklart att det här datat
har en öppen licens som är kompatibel med Wikidata. Så datamängder, öppna datamängder som har licensen CC0 kan massimporteras till Wikidata. Men det är ju också en del organisationer som publicerar öppna data med en annan licens, ibland CC BY, ja, ibland några andra, som innebär begränsningar i hur det här datat kan användas. Och de kan inte upphovsrättsmässigt importeras. Men ja, exempel på data som har massimporterats. Ja, i Sverige är det till exempel tusentals objekt för konstverk i Nationalmuseums samlingar. De har delat sina öppna samlingar. Tiotusentals fornlämningar som har importerats från Riksantikvarieämbetets öppna databas. Så det är lite tips om ni i era institutioner publicerar öppna data. Så se till och kolla vilken licens och vilka begränsningar ni har om ni vill att det här datat ska kunna återanvändas på Wikidata och Wikimedias projekt och bli tillgänglig för fler. Hur hittar jag till Wikidata? Varje Wikipedia-artikel ska vara kopplad till ett Wikidata-objekt. Det händer inte automatiskt, men på svenskspråkiga Wikipedia är volontärerna väldigt noggranna och aktiva för att koppla alla nyskapade artiklar antingen till befintliga Wikidata-objekt, om de redan finns, eller skapa nya Wikidata-objekt. Och varje Wikipedia-artikel har i vänster sparten en länk till Wikidata-objektet, som är det enklaste sättet att hitta dit. Hur är Wikidata-objekt strukturerade? Varje Wikidata-objekt identifieras med ett unikt ID-nummer. Ja, den börjar med bokstaven Q och så ett nummer. Och det är just det här identifieraren som är, ja, en persistent och unik identifierare för Wikidata-objektet. Och det är det som finns med i URL:en. Medan på Wikipedia är det artikelns titel som används som identifierare. Och på Wikidata kan varje objekt ha etiketter och beskrivningar på många olika språk. För Wikidata är ett flerspråkigt projekt. Det är en av de viktigaste tankarna bakom det. Etiketten är, ja, helt enkelt vad det är för något, objektets titel. Och beskrivningar, det är mycket korta fraser som väldigt, väldigt kort, ett par ord, beskriver vad det är för något. Och sen varje objekt kan ha flera alternativa etiketter, alltså alias. Och det är för att de ska vara lättare att hitta. Om jag vill söka på Wikidata så kan jag använda mig av något av dessa alias på något av språken för att hitta till objektet.
Och sen kommer det viktigaste, själva faktauppgifterna. De uttrycks genom så kallade tripletter. Och det är väldigt viktigt att förstå eftersom vi kommer att använda oss av den här strukturen senare när vi gör våra avancerade sökningar. Det finns en uppsättning så kallade egenskaper som yrke eller födelsedatum, födelseland för personer, för geografiska objekt som orter och städer och sjöar har vi bland annat land och koordinater. För böcker har vi författare, utgivningsdatum, utgivningsland och så vidare. Och alla användare kan skapa nya objekt, men egenskaperna är relativt få. De skapas rent tekniskt av administratörerna, men det görs efter en diskussion i gemenskapen när användarna har bestämt att någon ny egenskap behövs för att kunna beskriva något. Och sen varje egenskap har ett värde, så stället där någon är född, själva födelsedatumet och så vidare. Och så precis som på Wikipedia är källor också viktiga på Wikidata. Man ska inte bara lägga till saker utan att ange källa som också inkluderas här i objektet. Ett intressant fall är att varje egenskap kan ha flera värden. Eftersom, till exempel det händer att personobjekt har flera födelsedatum eftersom det finns flera källor som anger motstridiga uppgifter. Ja, till exempel någon person från 1700-talet där typ svensk biografisk lexikon säger att han föddes på si och så dag och Nationalencyklopedin säger något annat. Och då kan man inkludera båda två med varsin källhänvisning. Och jag har väl sagt flera gånger det här frasen länkade öppna data. Och Wikidata exemplifierar, tycker jag, väldigt bra vad hela den här tanken på hela konceptet länkade data handlar om. Om jag vill säga att någon är medborgare i Finland så lägger jag till ett uttalande med egenskapen medborgarskap och värdet Q33 i det här fallet. Det vill säga jag länkar till själva objektet Finland. Jag länkar till själva objektet kvinna, jag länkar till objektet människa, jag länkar till objektet poet. Så alla de här är Wikidata-objekt. Och objekten länkas till varandra. Och ju fler uttalanden som läggs till, desto tätare det här länknätverket blir. Om man vill komma åt det här datat i ett strukturerat form för att återanvända det. Säg att jag skriver en webbapp som
visar data om svenskar födda på 1700-talet. Hur gör jag då för att hämta det här datat? Och här finns det tre verktyg som jag kan använda som gör lite olika saker beroende på vad jag behöver. Som vi kommer att titta på just nu. Det är dels Linked Data Interface. Dels Wikidatas API som liknar den som Wikipedia har. Och dels Sparkle som är ett semantiskt frågespråk som jag använder för att ställa frågor till Wikidata och söka igenom och analysera datat på Wikidata. Och på den här sidan på Wikidata finns det lite mer information om de olika metoderna och en mängd tips och riktlinjer om vad man borde tänka på när man återanvänder datat. Vi börjar med Linked Data Interface som är det enklaste sättet att komma åt datan i ett visst Wikidata-objekt. Vi börjar med Wikidatas adress. Vi lägger till Special Entity Data och objektets ID-nummer. Ja, i det här fallet valde jag att ladda ner datat som JSON, men det här API:et stödjer även några andra format som RDF, TTL, men JSON är den mest användbara, tycker jag, och lättast att bearbeta. Och här kan vi se hur objektet är strukturerat bakom kulisserna. Vi ser etiketterna på olika språk. Vi ser beskrivningarna med deras språkkoder. Vi ser våra uttalanden med våra egenskaper. Varje egenskap har en identifierare som börjar med bokstaven P. Och deras innehåll. Och så har vi även lite grundläggande metadata som tidsstämpel när objektet senast redigerades. Och man kan även komma åt samma information genom Wikidatas API. Wikidata skiljer sig från Wikipedia i och med att den använder sig av Wikibase som sin underliggande plattform. Wikibase är en sorts extension eller påbyggnad på MediaWiki. Alltså den mjukvara som Wikipedia och många andra wikier använder sig av. Och eftersom den bygger på Wikibase bygger på MediaWiki så är API:et uppbyggt på väldigt liknande sätt. Här finns en liten introduktion till API:et som är anpassat just för strukturerade data. Och anropet liknar väldigt mycket det som vi tittade på när vi tittade på Wikipedias API. Query-strängen består av endpointen och parametrar. Wikidatas egna API-endpoint.
Och här kan vi göra ett enkelt anrop för att hämta data från ett visst objekt och action i det här fallet heter WB, alltså Wikibase Get Entities. Så hämta alla dessa objekt. Och skillnaden mot Linked Data Interface är att jag kan ha flera objekt i ett anrop. Så om jag vill ha flera objekt samtidigt så är det bättre för servern att inkludera flera ID-nummer i anropet. Och datat, det är precis samma data som tidigare som vi hämtar. Ja, men skillnaden är att jag kan ha flera objekt och hämta data från flera objekt samtidigt. Men objekten på Wikidata kan ju bli ganska stora. Och ibland, ja, ofta behöver man inte hela innehållet. Typ etiketterna på 20 olika språk och 100 uttalanden. Via det här API:et kan man också välja att bara hämta värdet av en specifik egenskap. Och då använder jag action WB get claims istället för get entities. Jag anger att jag vill hämta data från det här objektet. Och jag säger att jag är intresserad av den här egenskapen som är födelsedatum. Och nu är det bara innehållet av det här födelsedatums uttalandet som hämtas. Så det är smart om man inte är intresserad av hela innehållet. Det är ingen poäng med att hämta hem en massa data och sen parsa, bearbeta det själv. Ja, det var lite om hur man hämtar data från udvalda objekt. Men innan man kan göra det så måste man ju få reda på vilka objekt som är intressanta. Tänk om jag bygger en app som visar alla bibliotek i Sverige på en karta. Och deras objekt innehåller ofta koordinater. Så om jag vet ID-numret kan jag extrahera koordinaterna ur objektet. Men ja, hur gör jag för att hitta alla dessa objekt till att börja med? Och det är här som jag vill använda frågespråket Sparkle, som är ett väldigt, väldigt, väldigt kraftfullt verktyg. Det är ett frågespråk som gör det möjligt att söka igenom alla dessa miljontals objekt som finns på Wikidata. Och jag är lite nyfiken på vad Sparkle egentligen står för. Och det står tydligen för Sparkle Protocol and RDF Query Language. Och jag tycker det är lite sjukt egentligen. Det ska heta Sparkle för att det står för... Ja, men tokigare saker har man sett. Så, Sparkle är ett språk som vi använder för att ta fram data från Wikidata som uppfyller vissa kriterier. Men det är inte något som utvecklades specifikt för Wikidata.
utan det används i andra databaser som är strukturerade på samma sätt. Tack vare detta så finns det en mängd resurser och manualer och böcker och implementationer för olika programmeringsspråk som man kan använda för att lära sig mer och implementera Spark i sin kod. Och vi har precis sett att data på Wikidata är strukturerat i tripletter. Så den enklaste frågan vi kan formulera och ställa med Sparkle är att hitta alla objekt där en viss egenskap har ett visst värde. Till exempel då, alla kyrkor, alla poeter, alla objekt som har egenskapen land lika med Sverige. Och de här frågorna kan såklart göras mer och mer och mer komplexa. Så nu kommer vi bara kunna gå igenom den grundläggande syntaxen. Men det finns väldigt mycket som man kan göra med det. Det finns flera olika sätt att använda sig av Sparkle. Om man programmerar, om man skriver kod, så kan man använda Sparkle direkt i sin kod för att hämta den data som man behöver. Men det som är mest praktiskt för oss som vill labba med och experimentera är ett grafiskt gränssnitt som heter Wikidata Query Service, där vi kan testa Sparkle i webbläsaren och se våra resultat direkt och se och lära oss hur det fungerar. Så ni kan börja med att gå in på den här adressen. Och där har vi ett fint tomt fönster där vi kan skriva våra frågor. Okej, men då börjar vi med det enklaste. Säg att jag vill hitta alla folkbibliotek på Wikidata. Det vill säga alla objekt som har egenskapen instans av med värdet folkbibliotek. Och instans av är Wikidatas allra viktigaste egenskap. Den betyder helt enkelt det här är en eller ett. Den definierar vad objektet är. Till exempel alla människor har egenskapen instans av med värdet människa. Och det brukar vara den första egenskapen som folk lägger till när de skapar nya objekt. Så det första jag skriver är select item where. Ge mig alla objekt som uppfyller vissa kriterier som jag sedan skriver här inom curl-parentesen. Så jag skriver att ge mig alla objekt som uppfyller kriteriet att objektet har egenskapen instans av P31. Det här kommer man memorera väldigt, väldigt snabbt att instans av är P31 med värdet folkbibliotek. Och vad händer när jag exekverar det här frågan? Jag får en lista med över 40 000 resultat. Det finns alltså minst 40 000 folkbibliotek definierade och beskrivna
på Wikidata. Och ja, den här listan, det är bara deras ID-nummer. Så den är kanske inte så trevligt att titta på. Vi såg ju precis att objekt har etiketter. Och jag vill kunna också se etiketterna i min resultatlista. Så därför gör jag så här. Jag lägger till den här kanske lite långa raden som anropar en tjänst i Wikidata att hämta etiketter på utvalda språk. Och här definierar jag en så kallad språkkedja, vilka språk jag vill använda. Jag säger att om objektet har en etikett på svenska, då vill jag få etiketten på svenska. Om objektet inte har en etikett på svenska, ge mig etiketten på engelska. Och om dessa saknas så använd webbläsarens språk. Och man behöver inte skriva in allt det här för hand. Eftersom query-verktyget har en autokompletteringsfunktion. Så om jag bara börjar skriva service och trycker på kontroll och mellanslag, då får jag upp lite förslag och kan klistra in hela den här raden. Och sen lägger jag till item label här i den här raden högst upp. Det här är label och item label. Den här raden högst upp, den definierar vilka kolumner jag vill se i min resultatlista. Så jag vill se alla ID-nummer i ena kolumnen och deras etiketter i andra kolumner. Oh ja, då missade jag troligtvis en slide. Men så här ser det ut när jag har både objekt och deras etiketter. Och hur funkar det när jag vill lägga till flera kriterier? Då lägger jag bara en till rad. Jag vill ha alla objekt som är folkbibliotek och som också ligger i Sverige. Det vill säga har egenskapen land med värdet Sverige. Då kommer jag hämta alla objekt som uppfyller de här två kriterierna samtidigt. Ja, så här ser det ut. Alltså, två kriterier som uppfylls samtidigt. Okej, men nu när jag har gjort mitt urval så vill jag se mer information om dessa objekt. Till exempel vill jag också se i vilka kommuner de här biblioteken ligger. Jag vill alltså inte begränsa mitt urval till bibliotek som ligger i en viss kommun, utan hämta den datan från mina objekt på resultatlistan. Så jag börjar med att lägga till att det här objektet ska
ska ha egenskapen ligger inom administrativ enhet, tror jag det heter. Och jag tar dess värde och lägger till i raden högst upp som en separat kolumn. Och jag lägger till label så att den använder sig av det här etikettjänsten. Jag kanske inte är intresserad av kommunens ID-nummer på Wikidata. Jag vill bara se kommunens namn. Men vad händer om något objekt inte har angiven kommun? I den här sökningen kommer den inte inkluderas eftersom den säger att objektet måste ha egenskapen administrativ tillhörighet med nödvärde. Men säg att jag också vill se objekt som saknar den. Ja, i så fall använder jag det här nyckelordet optional för att göra det här villkoret optionellt. Och det betyder att hämta alla objekt som uppfyller de här två villkoren. Att det är ett folkbibliotek och att land är lika med Sverige. Oavsett om de här egenskapen ligger inom ett administrativt område eller inte. Men om de har det, då inkluderar det även i resultaten. Och jag kan även välja att sortera min resultatlista. Som sorterade efter biblioteksnamn. Eller jag kan sortera det efter kommunnamn. Och så här kan det se ut. Om något av dessa objekt inte har administrativ tillhörighet, då kommer det också inkluderas här. Men här kommer det vara, det här fältet kommer vara tomt. Ja, och tidigare nämnde jag också koordinater. Objekt på Wikidata kan ha geografiska koordinater. Så nu testar vi att hämta dem för att skapa en liten visualisering. Jag lägger till ett villkor till. Att om objektet har koordinater, då vill jag också inkludera dem i resultatlistan. Och det funkar så här, även om det är lite tråkigt att titta på. Men det här Wikidata Query Service-verktyget kan faktiskt visualisera det på ett lite snyggare sätt. Vi kan växla mellan flera olika visningslägen. Beroende på vad för sorts data det är som vi hämtar. Och det finns ett visningsläge för kartor. Och då får vi upp den här fina lilla kartan med de objekt som vi hittade i vår sökning. Ja, vad annars kan Wikidata-objekt innehålla? De kan innehålla länkar till passande illustrationer på Wikimedia Commons. Så vi kan också hämta bilder på folkbibliotek i Sverige. Och här säger jag att jag vill hämta alla objekt som har bild. Och egenskapen heter P18.
Så jag kallar den här variabeln för image och lägger till den här. Här finns resultaten. Varje filnamn är en länk till bilden på Wikimedia Commons. Och jag kan också växla till ett annat visningsläge som heter Image Grid för att visa de här bilderna direkt i query-verktyget. Det blev ganska fint. Och Wikidata-objekt kan också vara kopplade till Wikipedia-artiklar, precis som vi har sett. Varje Wikipedia-artikel ska vara kopplad till det Wikidata-objekt. Men det finns ju betydligt fler Wikidata-objekt än det finns Wikipedia-artiklar. Så det finns väldigt många Wikidata-objekt som inte är kopplade till Wikipedia-artiklar. Men så jag kanske är intresserad av att hitta alla objekt på Wikidata som är folkbibliotek som ligger i Sverige och som har Wikipedia-artikel på svenska. Så jag lägger till variabeln article. Det här är kanske lite komplicerat, men i grund och botten så säger det här att hämta alla artiklar på svenskspråkiga Wikipedia som handlar om ett av mina objekt i mitt urval, det vill säga folkbibliotek i Sverige. Och nu ser vi att det är bara 48 objekt som uppfyller alla dessa kriterier. Alltså är folkbibliotek, ligger i Sverige och har en artikel på svenskspråkiga Wikipedia. Sparkle har även några grundläggande funktioner för att analysera eller sammanfatta den data det hämtar. Vi kan till exempel fråga oss hur många bibliotek som finns i respektive kommun. Och vi behöver inte göra det manuellt, utan vi kan be Sparkle att göra det för oss och visa oss det färdiga resultatet. Jag börjar med att fundera vad det är jag vill se i min resultatlista. Jag vill se en lista över kommunnamn i ena kolumnen och antalet bibliotek i andra kolumnen. Så därför grupperar jag mina objekt efter kommunnamn. Och här listar jag vad jag vill se. Kommunnamn. Och jag vill räkna ihop alla objekt som tillhör samma kommun. Och visa den här summan som variabel antal bibliotek. Och jag kan även sortera resultatet så att kommunen med flest bibliotek visas först. Och så här kan det se ut. Och nu tillbaka till den tidigare frågan om till exempel folk
födda inom, inom ett visst tidsspann. Vi kan också kika på det och göra lite mer avancerade sökningar. Och vi kommer, i de här exemplen kommer vi använda oss av flera variabler och flera sätt att filtrera och anpassa resultaten. Här har jag börjat en ny sökning. Jag vill hitta alla människor som är begravda i Göteborgs kommun. Wikidata har egenskapen begravningsplats, där man kan ange på vilken kyrkogård eller begravningsplats någon är begraven. Så jag säger, jag vill ha alla objekt som har den här egenskapen begravningsplats med något värde. Och mitt nästa kriterie handlar om just den här variabeln begravningsplats. Jag vill nämligen att själva begravningsplatsen har egenskapen administrativt område med värdet Göteborgs kommun. Och ja, på det sättet kan jag hitta alla som är begravda någonstans, och det här någonstans ligger i Göteborgs kommun. Och då funderar jag, vilka av dessa människor som inte är födda i Sverige? Det vill säga, jag vill hitta alla objekt som inte uppfyller ett visst villkor. Jag börjar med att lägga till kravet att det personobjektet ska ha egenskapen födelseplats. Och jag säger här att födelseplatsen har egenskapen land med värdet Sverige. Men sen kan jag omge det här villkoret med ett filter. Filter not exists. Det vill säga, jag vill exkludera alla objekt som uppfyller det här villkoret. Jag vill exkludera alla objekt där födelseplatsen ligger i Sverige. Och så här blev det. Alla som är listade här har en födelseplats som inte ligger i Sverige. Jag kan även använda mig av filter för att jämföra två variabler med varandra. Till exempel, jag vill hitta alla personer som är begravda i Göteborg som har samma födelse- och dödsplats. Nu ska vi se. Så jag har variabeln P19 födelseplats. Jag har variabeln P20 dödsplats. Och sen använder jag mig av ett filter. Ge mig bara objekt där födelseplats är lika med dödsplats. Ge mig bara objekt där de här två variablerna har samma värde. Och så här blev det. Och vi har så länge bara tittat på uttalanden där värdet är ett
viktigt objekt som Göteborg eller Kvibbes kyrkogård och så vidare. Men det finns även många uttalanden där värdet är ett datum eller ett tidspunkt, som till exempel födelsedatum och dödsdatum. Så nu ska vi kika lite snabbt på hur man kan jobba med dem. Så jag bygger vidare på min query för att ta fram de här människornas födelse respektive dödsdatum och senare beräkna hur gamla de blev. Så ja, jag börjar med att säga att objektet ska ha ett födelsedatum. Objektet ska ha ett dödsdatum. Och jag vill också beräkna deras ålder. Och det är den här raden som gör detta. Och den fungerar så här. Extrahera bara året, dödsdatumet. Extrahera året ur födelsedatumet. Och assigna det här resultatet till variabeln ålder. Och vi kan även sortera vår lista fallande efter ålder, precis som vi har sett att man kan sortera. Ja, så här blev det. Här visar jag alla kolumner som jag har jobbat med. Objektets ID-nummer, objektets svenska etikett, fullständigt födelsedatum, fullständigt dödsdatum, beräknat dödsålder, var de är födda, var de är avlidna och var de är begravda. Så nu ska vi se en gång till om vi kommer ihåg alla operationer som vi gjort för att komma fram till den här resultatlistan. Ge mig alla objekt som har egenskapen begravningsplats, där begravningsplatsen har egenskapen administrativt område med värdet Göteborgs kommun. Objektet ska ha en födelseplats. Objektet ska ha en dödsplats. Och de har samma värde. De är födda och avlidna på samma ort. Objektet ska ha ett födelsedatum. Objektet ska ha ett dödsdatum. Och vi beräknar deras ålder. Vi vill se deras etiketter, inte bara ID-nummer. Och vi till slut sorterar den här listan efter ålder. Och den här resultatlistan som Wikidata Query Service genererar, den går att exportera, ladda ner i flera format som JSON eller CSV eller HTML-tabell om man vill återanvända den. Har man en CSV-fil kan man ju öppna det i ett kalkylark och fortsätta jobba med det lokalt om man skulle behöva det. Och det finns även här kan man trycka för lite hjälp och förslag på hur man kan
ja, implementera den här sökningen på flera olika programmeringsspråk. Så det här kan vara en bra ingång för att börja och jobba med Wikidata, med data från Wikidata och Sparkle i sina egna applikationer. Och vi har gått igenom de grundläggande elementen i den Sparkle-syntax som man kan använda för att hämta data. Det finns betydligt fler möjligheter. Man kan göra betydligt mer komplexa och nyanserade sökningar. Och det bästa sättet att upptäcka dem är att titta på listan med exempel queries som finns i query-verktyget, som exemplifierar inte bara hur man kan jobba med syntaxen i Sparkle utan även vilka data som finns i Wikidata som man inte kände till. Och det finns såklart dokumentation i Wikidata. Det finns en bra manual, bra introduktion på den här adressen, på Wikibooks, som också är ett systerprojekt till Wikipedia, som innehåller läroböcker och manualer. Så där kan man hämta lite mer inspiration. Och lite snabbt tänkte jag också nämna att Wikidata inte är det enda Wikimedia-projekt som använder sig av strukturerade data. Även Wikimedia Commons, som är Wikimedia-projektens gemensamma mediedatabas, har börjat implementera det. Wikimedia Commons innehåller många miljoner bilder, ljudinspelningar och andra filer som man kan använda inte bara på Wikipedia utan också utanför, eftersom de omfattas av fria licenser. Och det är ju inte alltid lätt att hitta bland dessa 60 miljoner filer. Så därför har en ny infrastruktur utvecklats för att beskriva filerna och deras innehåll, som heter Structured Data Commons. Så till exempel, istället för att beskriva vem som skapat en bild, när och vad som syns på bilden, istället för att beskriva det med text som inte är alltid lätt att bearbeta maskinellt, så istället för att göra det så kan man lägga till enkla strukturerade påståenden precis som på Wikidata. Och Structured Data on Commons är direkt kopplat till Wikidata. Om man vill ange att en bild avbildar en katt eller Göteborgs stadshus eller vad det nu är, så anger man dess ID på Wikidata. Och Structured Data on Commons har också en Sparkle endpoint och query-verktyg som just nu är under utveckling. Och det är långt ifrån alla bilder, långt ifrån alla mediefiler som har försetts med strukturerade data. Men det tycker jag är ett spännande projekt som har väldigt mycket potential för att lättare söka och analysera och upptäcka dessa miljontals filer. Så om någon är intresserad av att gräva lite mer i länkade strukturerade data, så kan man kika på dem. Och ja, nu är klockan 13:10 och vi kan ta 15 minuter för frågor och diskussion. Jag kanske
Jag kollar på vad som har kommit in i chatten. Hur stor är hela Wikidata? Kan man ladda ner hela databasen? Frågar Jalle. Ja, hur stor är hela Wikidata? Väldigt stor. 90 miljoner objekt. Kan man ladda ner hela databasen? Det kan man. Och nu ska vi se. Jag tänkte på Wikidata går jag in på sidan. Jag ville gå in på sidan Data Access här. Inte för objektet för den här sidan. Nu har jag inte... Här, precis. Man kan ladda ner hela innehållet av Wikidata. Och på Wikidata, Data Access. Finns en... you can download dumps of the whole content of Wikidata. See database dumps documentation. Här! Man kan absolut ladda ner. Det finns i flera format. JSON, det är nog som är enklast. Och hur stort är det här? Hur stort är det här vi... ja, det är väl latest all JSON BZ2 som är den senaste fullständiga dumpen. Eftersom jag är kast på matte så kan jag inte ens läsa hur många bytes det är. Men det går! Så om man vill ladda ner hela Wikidata, varsågod. Ja, precis. Och det är på Kalle har svarat 160 gigabyte komprimerat fil. Så ja, 160 gigabyte komprimerat fil. Och sen packar man upp det och då måste man ha en stor databurk hemma. Ja, nu ska jag kolla in i chatten igen. Hur får man bort dubbletter efter en gjort sökning? Ja, just det. Jag tror att det finns något som heter... Oh ja, nu är jag på någon sorts cat query såklart. Man kan lägga till distinct i själva sökningen ifall det blir dubbletrader. Så det här tar hand om det här. Men... en sak som ibland är lite förvirrande är det här som jag sa tidigare, att ett uttalande kan ha flera värden. Till exempel, ja, om en person har två alternativa födelsedatum, då även om man väljer att select distinct, då kommer det vara två rader för samma objekt med olika födelsedatum. Eftersom ja, de räknas som inte identiska rader.
Men för att plocka bort identiska rader så är det distinct som används. Yes. Yes. Jag kollar igenom chatten. Lite diskussion om svensk lag och upphovsrätt. Man kan inte undsäga sig de ideella rätten av upphovsrätt under svensk lag. Som sagt, jag vet skitmycket om svensk lag. Idén med CC0 är att attribueringskravet inte ska behöva tas i beaktande. Lite chatt om katalogskydd. Omfattas Wikidata av katalogskyddet eller inte? Precis, här pratar vi inte om upphovsrättslagen. Tyvärr. Och så har Magnus lite info om sitt eget arbete med svenska datamängder från Riksarkivet, hembygdsföreningar, Alving och så vidare. Så om ni vill engagera er i att jobba med svenska datamängder och svenska myndigheters öppna data så är Magnus rätt person. Ja, om du pratar om licenser som CC BY, CC0 och så vidare, pratar du om upphovsrätt. När du säger att man inte behöver attribuera under CC0 kommer du med en upphovsrättsligt påstående. Jo, så är det. Nu har jag gjort ett upphovsrättsligt påstående. Tydligen. Om det inte är några fler frågor, då tycker jag att vi kan gå vidare till vår nästa programpunkt. Nu har vi inte jättemycket tid kvar, men vi kommer titta snabbt på några andra tekniska verktyg som kan vara bra att känna till. Ibland vill man kunna kommunicera direkt med Wikimedias SQL-databas. Och det kan man göra med ett verktyg som heter Query. Och det är lite mer komplicerat eftersom det kräver att man skriver SQL queries. Men på de här sidorna kan man hitta många exempel och instruktioner om hur det fungerar. Och på det sättet kan man komma och huvudsakligen metadata om Wikipedias artiklar och användare. Till exempel ta fram hur många artiklar inom en
viss kategori som skapats inom ett visst tidsspann? Eller hur många redigeringar en grupp användare har gjort? Och så här kan det se ut om ni öppnar den här queryn. Jag är intresserad av vilka redigeringssammanfattningar en viss användare på svenskspråkiga Wikipedia brukar använda som mest. Och som sagt, den typ av information som man kommer åt via query är just räkna ihop metadata som ja, hur många redigeringar en användare har gjort inom en viss kategori. Hur många sidor som innehåller vissa mallar och så vidare. Så det här är nog mest relevant om man är intresserad av själva Wikipedia eller ett annat projekt. Inte egentligen av dess innehåll av själva artiklarna utan av ja, hur den har redigerats och utvecklats. Så något för forskare kanske som vill jobba med att analysera och granska redigeringarna och utvecklingen på Wikipedia. Ett annat sätt att komma åt Wikipedia-projektens innehåll är att helt enkelt ladda ner det. Vi kikade ju på hur det fungerar med Wikidatas data. Och det är huvudsakligen praktiskt om man vill veta hur Wikipedia såg ut vid en viss tidpunkt eller om man vill genomföra komplexa analyser på stora mängder data. Då sparar man både sin egen tid men också serverns resurser genom att ladda ner och jobba med innehållet lokalt. Från den här sidan kan man ladda ner databasdumpar från alla Wikipedias språkversioner och också från andra Wikimedia-projekt. Och så här kan det se ut när jag tittar på en sparad dump av svenskspråkiga Wikipedia som är i formatet XML där varje sida finns med titel, namnrymd och senaste redigering med redigeringssammanfattning, alltså den korta text som användare kan lägga till när de sparar sin redigering för att beskriva vad de har gjort. Och själva wikitexten för artikeln. Och det finns ju applikationer som använder sig av dessa databasdumpar för att ja, göra det möjligt att läsa Wikipedia offline. Till exempel Kivix är en sån applikation som har för syfte just att ge tillgång till Wikipedia utan att behöva ha en fungerande internetanslutning hela tiden. Då den visar information från en lokalt sparad dump. Ett par ord om REST-API:et som jag har nämnt tidigare. Den
spänner tvärs över de olika projekten. Alltså det här API:et är inte specifikt för någon Wikipedia språkversion. Och här kan man hitta data, till exempel om antalet skribenter, registrerade användare, unika besökare och sidvisningar. Det är också intressant. För visningsstatistik är också något som man kanske vill se. Hur många gånger visades en specifik artikel under en viss period? Vilka artiklar på Wikipedia lästes mest på en viss dag? Och det kan man få reda på just genom page views data i REST API:et. Och här kan vi se hur många gånger per dag visades artikeln om Göteborg på svenskspråkiga Wikipedia mellan 1 januari och 8 februari 2021. Här kan man även begränsa urvalet till bara visningar från webbläsare på datorn eller bara visningar från mobila enheter om man är intresserad av uppdelningen. Utöver Wikimedias officiella API:er så finns det även ett antal volontärutvecklade verktyg och resurser som gör det lättare att komma åt och återanvända datat. Och när det gäller Wikimedia Commons, alltså den bilddatabas som Wikipedia använder, så den har ett Action API som är uppbyggt på samma sätt som Wikipedias. Men det finns även extra verktyg som gör det lättare att jobba med just bildinnehåll och återanvända bilderna på andra webbplatser. Så Commons API är ett speciellt API som är utvecklat av en av Wikimedias volontärer och den har sin egen endpoint och datat som returneras är i formatet XML som skiljer sig alltså från den inbyggda Action API:et. Och även om Action API:et kan leverera samma information så kan Commons API:et vara lite mer lättanvändbart eftersom den försöker strukturera upp bildernas komplexa metadata. Vi kan till exempel hämta en URL till bildens tumnagelbild. Så en liten bild som vi kan bädda in på en annan webbplats. Vi kan ange vilken storlek som ska genereras. Och på det sättet slipper vi ladda ner en större bild än vi behöver och bearbeta det. Och som ni ser här, den inkluderar förutom det här thumbnail-länken även lite mer information om själva bilden i en strukturerad form som vem som laddat upp den, vilka kategorier den ligger i och licensinformation som är ju viktigt när man återanvänder bilden på sin egen webbplats. I det här fallet har vi licensen CC BY SA som kräver att man anger
bildens källa och skapare. Vi har en kvart kvar på oss. Så jag tänkte öppna för alla möjliga sista återstående frågor och funderingar. Är det något som ni vill att jag utvecklar innan slutet? Hur kan man se hur många gånger en sida har redigerats? Ska vi se. Hur många gånger man kan, det kan man troligtvis ta reda på genom, ska vi se, jag går till, jag har inte det här länken någonstans. Men det borde ju finnas någonstans i i API:et. Som sagt, jag vet inte om jag hittade det just nu. Men det är definitivt något som borde finnas i API:et. Eftersom på själva Wikipedia kan man ju se artikelns historik. Och där kan vi precis. Precis, där visas inte antal. Så jag är säker på att det finns. Att man kan ladda ner alla så kallade revisioner, alla historiska versioner av en sida. Och sen får man räkna ihop det, kanske manuellt på klientsidan. Men jag har inte sett den här siffran, jag har inte sett antalet redigeringar någonstans. Nej. Ja, precis. Det är något som man vet att det borde finnas någonstans. Men man måste gräva lite. Och så ska vi se. Jag har hittat. Man kan hämta listan över bidragsgivare för en sida. Så vi är någonstans där. Vi är någonstans här. Blir det något med revisions kanske? Get revisions for one given page by using titles or page IDs with start, end or limit. Finns något exempel? Yes. Så ja, det blir nog något här.
med query och prop revisions. Man får labba med det här till exempel. Get last page revisions of the main page. Och här kan vi limit är set till 5. Så vi får helt enkelt köra med en större limit och kolla. Så man får helt enkelt gräva sig ner i query revisions. Där kan man också begränsa det till vissa användare eller exkludera användare. Och man kan även ha ett tidsspann. Så vi kan till exempel se redigeringar av huvudsidan som är gjorda efter ett visst datum. Om vi ändrar datumet till 1 januari. Det finns inget för att det är huvudsidan. Folk redigerar inte huvudsidan så mycket. Nej. Men ja, man får meka med revisions här. Man kan få innehåll av varje sidversion. Man kan få användarnamn. Man kan se hur stor ändringen var. Så något här. Här hade jag katter. Kalle sa till mig att jag ska ha mer katter i mina workshops. Men ja, man kan till exempel hämta listan över bidragsgivare för en sida. Det är också intressant. Vilka som har redigerat Wikipedias huvudsida. Om det inte är några fler frågor eller kommentarer eller vad som helst, då kan vi väl avsluta.